Säker på att du inte ska leka lite? Va? Ganska säker. Va? Det är nog nästan ingen får att bli av med. Är det sant? Hur länge brinner de där? Det beror på hur länge man stoppar dem i lampolja. Ungefär. Då kan de brinna som längst. I don't know, 30 kanske. Det är lång tid. Åh, det börjar faktiskt se.